God morgon, kan man säga. Mår ni bra? Ja. Bra början. Det var den du ville Jag vet inte vad video på. Är det här bra där? Där. Ja. Nej, men det är för inspelning. Jo, jag tänkte börja med en fråga till er. Vilka här inne älskar Helsingborg? Nästan alla. Då har vi någonting gemensamt. Nämligen att vi alla här inne älskar städer. Jag tänkte testa en annan fråga. Hur många, eller vem här inne tycker att Helsingborg är perfekt, exakt som Helsingborg är idag? Nej. Och det är det vi ska prata om idag. Nämligen hur vi kan göra en stad som Helsingborg ännu bättre. Jag tänkte börja med att inleda med att prata om det här det här med varför städer finns egentligen. Jag tror att det där måste man liksom börja, för att det är det vi alla håller på att arbeta med. Och då måste vi gå till botten om varför överhuvudtaget städer finns och växer. Jag har en kompis som utvecklade ett dataföretag som heter SoundCloud. Känner till det? Det är som YouTube fast för musik. Och vi satt och pratade om hur man hittar på nya idéer. Hur kommer det sig att man kommer på nya funktioner till appar eller dataprogram och så vidare. Då sa han att absolut bästa sättet för att få fram en ny idé, det är att man tar alla programmerare, i alla fall i det här fallet de som jobbar på hans företag, så sätter man dem i samma rum. Ungefär som en sån här hackathon. Och sen så får de träffa varandra. Och som vi, precis som vi gör här idag, vara i samma rum och utbyta idéer när vi ser varandra. Och då tänkte jag så här, det är precis vad städer handlar om. Han pratar ju om stadsutveckling. För det är ju så att vi har ju sett, vi ser ju, och det här har ni hört till leda, att vi ser en urbanisering i hela världen och ni känner ju själva av det här, att det är jättemånga som vill flytta till Helsingborg och till de större städerna överhuvudtaget här i världen. Men det som är fascinerande är att det här hänger ihop också med den här samtida explosionen av utveckling av informationsteknologier. Man möter ju ofta en hypoteser om att men bara vi har trådlöst bredband och smarta telefoner och så behöver man inte bo i städerna längre, för då kan man göra allting ändå, behöver man inte träffas. Men verkligheten har ju visat, den verkliga utvecklingen har ju visat att det är precis tvärtom. Ju snabbare internet och ju mer och häftigare och effektivare och bilar och sånt där, och datorer som vi har fått, desto mer vill vi ses. Jag har jobbat med utvecklingsplanen för Kiruna till exempel, nya Kiruna, ni känner till att den ska flyttas och så. Där vi intervjuade ungdomar där, och det blev så påtagligt när de berättade att de liksom på sekunden, på minuten med Instagram och Twitter kan liksom följa vad som händer på nattklubbarna i Stockholm. Att det är den här absoluta kontakten med det sociala livet som internet och allt det där gör möjligt, det drar oss till varandra. Och det finns en av de mest etablerade och kända statsekonomerna här i världen. Han heter Edward Glaser och sitter på Harvard. När han ska beskriva vad en stad är, så säger han att städer är i grund och botten närhet och täthet. Det är vad en stad är. Så om du älskar en stad, då älskar du också dess täthet. Det är samma sak. Det är inte olika saker. Det här är en karta över vad boråsarna tycker är det bäst med Borås. Och som ni ser så är det
då vad de beskriver som närheten. Det bästa med Borås är att man har nära till allt. Och det här går igen, i princip i alla den här typen av stadslivsundersökningar. Det är vad staden gör och det är vad staden är bra på. Ja, jag kan inte svara på detaljerna i den där undersökningen. Men jag skulle vilja beskriva på ett annat sätt också. Ni kanske har hört talas om begreppet smart cities. Det är något som cirkulerar i bland planerare och inom forskningen. Så där, smarta städer. Och jag skulle vilja göra min... Jag har försökt göra liksom en egen definition av det där. För att ibland så tenderar det här med smarthet så här, att koppla till att vi ska ha kylskåp som pratar med varandra eller olika infrastrukturer, elnätet och sådär. Men jag tror att i grund och botten en smart stad, det är en stad som är bra på att göra det den ska göra, att vara stad. Nämligen att skapa en hög interaktion mellan människor. Det är återigen... Det som staden ska göra är att få oss att knyta oss samman. Att få oss att träffas, utbyta idéer, tjänster och varor. Men också en annan grundläggande egenskap hos en smart stad skulle jag vilja säga. Det är att den gör den till en låg kostnad. Och det är det som gör städer så unika och kan säga då hållbara eller... attraktiva. Det är ett kostnadseffektivt sätt att få människor att träffas. Det vill säga den smarta staden, den finns ju uppe i det här hörnet kan man säga. Med hög interaktion mellan människor fast till låg kostnad. Och jag tror att vi alla här kan enas om att det här är ingen smart stad, va? Det här är en stad där det här är en plats i en stad med låg interaktion. Inga av människorna i den här bilden kan prata med varandra. Men det är jättedyrt. Den här platsen är jättedyr att bygga. Det är låg interaktion till väldigt hög kostnad. Det här däremot är en plats med hög social interaktion. Med höga fastighetsvärden. Med hög ekonomisk aktivitet. Med hög social interaktion och integration. Men till en väldigt låg kostnad. Det här är precis ombyggda Times Square i New York. Nu, för att liksom dra till sin extrem här nu. Den första bilden var från Kina och hur de håller på att bygga sina städer. Och det här är hur man nu bygger om städerna i fallet här i New York då, eller i USA. Och ett väldigt, tycker jag, samtida citat som jag tycker fångar här väldigt väl, det är New Yorks förra trafikchef Jeanette Sadikan, som var faktiskt och föreläste i Stockholm förra veckan på en konferens som heter City Move som jag med anordnade. Hon har sagt så här: det är fotgängare, inte bilar, som driver ekonomin. Förstår ni då att det har hänt någonting väldigt, väldigt stort med diskussionen om framtidens städer, och inte bara i lilla Sverige utan i stora USA. Och det här tror jag är någonting som vi kan liksom inte komma ifrån det här. Vi är i en globaliserad värld där vi inte kan komma ifrån att människor flyttar mellan städer och flyttar till städer för att de är attraktivare platser att leva och arbeta på. Nu tänkte jag göra en kort liten sammanfattning av ett forskningsprojekt som jag har varit med och gjort på Tekniska högskolan i Stockholm, på arkitekturskolan, som gick ut på att försöka utforska vad är det för trender som vi ser i utvecklingen av framtidens städer, och vad är det för scenarier vi kan se för framtiden. Och då satte vi upp en webbsida där det var möjligt för experter inom trafik och stadsplanering att gå in och berätta vilka trender tror ni kommer att påverka framtiden. Inga önskningar, utan vilka trender tror ni kommer att påverka framtiden. Och det var 400 experter som var inne där. Och det här var det som man kom fram till. Nummer ett. Väldigt många av de här experterna, alla var i princip överens om att urbaniseringen kommer att fortgå. Det finns väldigt få tecken på att urbaniseringen kommer att avta. Det innebär också att vi kommer att se en ökad förtätning. Och denna förtätning, den kommer att leda till mer trafik, mer trängsel i vårt gaturum.
och vår stadsmiljö. Och vi kommer också med högsta sannolikhet se fortsatt utveckling av informationsteknologier, i huvud taget teknologisk utveckling. Inte minst när det gäller våra appar, kopplingar till olika trafiksystem, hyrbilar, kollektivtrafik, betalningssystem, men även självkörande bilar och sådana saker. Det här är saker som är på gång. Det pågår till exempel ett experiment precis just nu i Göteborg där man har 100 självkörande bilar som kör omkring i stan. Utan att någon vet det. Eller få i alla fall. Men, och det här är saker som alla är någorlunda överens om. Man kallar för certainties. Saker som man någorlunda överens om, man tror kommer att hända. Men det finns uncertainties. Det finns saker som är oklart i framtiden. Och det är det som kommer att leda att framtiden tar olika vägar. Det är ju bland annat tillgången till energi. Vi vet inte riktigt hur vi kommer drabbas av klimatförändringarna. Vi vet inte riktigt hur utveckling av, alltså hur det kommer i sin tur leda till att vi får tillgång till. Ni har kanske hört talas om peak oil och så vidare. Det finns ju också självklart osäkerheter kring den ekonomiska tillväxten. Vi kan inte med säkerhet säga om vi kommer att fortsätta uppåt eller inte. Och det finns också osäkerheter kring de sociala systemen. Kommer vi att få ett samhälle där vi vill ha mer social kontroll? Vi ser demografiska förändringar, en åldrande befolkning. Vi ser också mycket invandring. Kommer det att ändra våra sociala värden och så vidare? Det här är osäkerheter inför framtiden. Så de här osäkerheterna, de leder till då olika typer av möjliga framtidsutvecklingar. Och då tog vi fram tre olika scenarier. Och jag tror att ni kan tänka att det här också kan gälla Helsingborg. Det här var de scenarier som vi tog fram för Stockholm då. Och det första scenariet kallar vi för ekostaden. Och jag vill också betona det att det här är scenarier, inga visioner, inga utopier. Utan ekostaden, det är en ganska tuff framtid med låg ekonomisk tillväxt, brist på energi och en ganska hög social kontroll från stat och offentliga myndigheter. Teknostaden som vi kallar det handlar inte om musik, utan det handlar om att vi har stor tillgång till energi, ekonomin går bra, men vi har också en stark social kontroll och en social stress för att få det här teknologiska samhället att fungera då. Sen har vi något som vi kallar för fristaden, och det är en där vi har stor tillgång till energi, vi har en starkare ekonomisk tillväxt, men den är mer ojämnt distribuerad och fördelad. Det är mer av en marknadsdriven utveckling. Det är också den utveckling som ni kommer se på bilderna har den mest utvecklade, så att säga, bilsamhället. Vi bygger vidare på bilsamhället, kan man säga. Det vi gjorde var att, som fick uppmärksamhet, var att vi publicerade bilder av dessa scenarier i Dagens Nyheter. Vi fick 4 helsidor i Dagens Nyheter för att publicera hur kan de här scenarierna se ut på olika platser i Stockholm. Och vi börjar då med ett vanligt villaområde i det här fallet. Jag tror att det är inte ett villaområde som inte är särskilt olik vilket villaområde som helst i Helsingborg. Är ni beredda nu? För jag vill varna känsliga tittare för de här bilderna. De kan skapa starka känslor. Så vi börjar med ekostaden. Skulle kanske kunna se ut så här. Ni ser att förorten har liksom förfallit. Och människor tvingas att odla på alla ytor som finns och så. Det är alltså dyrt att transportera sig. Därför så förfaller orter som bostadslägen som ligger långt ute i periferin. Där det som kräver långa transporter. Teknostaden. Där har vi ju möjlighet att transportera oss, och där har vi skett en slags förtätning ute i förorten och en slags decentralisering av staden. Det här är vad vi kallar för fristaden, som är väl mer att likna vid någon slags amerikansk villaförort. Tänker Atlanta eller Nashville eller Dallas eller något sånt. Ja, om vi går då in lite mer i
i de centrala delarna, kan man säga en vanlig typ av flerbostadsområde som ni har också här väldigt många som vi också kommer att titta på i eftermiddag. Då ser ekostaden ut så här. Där man också med mycket av offentlig planering har sett till att man prioriterar cykel- och kollektivtrafik i stadsmiljön. Teknostaden ser ut på det här sättet. Det ni ser här är faktiskt en drönare. Och det är en drönare som gör nytta. En drönare som kanske levererar medicin. Eller böcker eller liknande. Amazon till exempel har redan börjat diskutera att leverera böcker med drönare. Man beställer en bok på nätet och så får man den hemkörd till bostaden. Det här är teknologi som redan finns men som bara som väntar på att introduceras i städerna. Och det här skulle vara fristaden då. Ja, om vi tittar då i Stockholms innerstad. Här är Sveavägen. Och då skulle ekostaden se ut på det här viset. Med inte så mycket biltrafik. Medans teknostaden blir på detta vis med mycket självkörande bilar och mycket delande av mobilitet. Man kanske inte lika hög grad äger sin bil utan man beställer den bil man behöver vid det tillfälle man behöver den. Och sen fristaden då. Och om ni tänker det, jag tänkte jag skulle testa. Om ni tänker er de här framtiderna kanske för Helsingborg så skulle jag vilja göra en liten test på er och göra en liten snabb omröstning. Jag har börjat göra det nu när jag är ute och har föreläst. Så bara jättesnabbt, vilka skulle vilja att Helsingborg blev ekostaden? Och sen nästan fotografera, det här är så himla... Ni är nu med i ett forskningsprojekt. Ja, teknostaden och fristaden. Jag tar den bilden i alla fall. Det är ingen som kommer att veta om det. Jag kan säga att ni är precis lika representativa som de som röstade på nätet. För de här lades nämligen ut på dn.se. Över 3300 personer röstade och här kommer, det känns som Melodifestival, och här kommer resultaten. Jag vet inte om ni ser det, ni ser inte riktigt bak. Man kan säga att det är jämnt mellan eko och techno och det är ganska få som vill ha den här fristaden. Jag träffade den som är chef för statsforskningen på London School of Economics häromveckan och Han sa att det är fascinerande hur svenskarna verkligen vill ha offentlig planering och social kontroll. För det är det som de här scenarierna innebär nämligen. Vi vill att någon ska se till att vi inte hamnar i en framtid där vi har bilar som fyller upp hela staden. Så jag tror om man ska se... Man ska liksom reflektera lite grann över de här resultaten. För jag gjorde precis samma omröstning när jag träffade 70 stycken planerare från Trafikverket. Vi gjorde den här omröstningen vid 400 konferensdeltagare förra veckan. Samma resultat. Det verkar finnas en ganska stor enighet om vilken typ av stad som man skulle vilja ha. Frågan är hur vi kommer dit. Om man skulle kunna beskriva historien för trafikplanering på det här sättet. Om vi nu bara tänker att ägna oss lite grann åt trafikfrågan. Jag menar, för 100 år sedan så hade vi en stad som i huvudsak var där vi integrerade trafikslag. Men de gående fick prioritet så att säga. Sen så kom bilen. Vi hann väl inte riktigt med kanske att bygga om våra städer utan bilen liksom invaderade våra stadsmiljöer. Vi lät den invadera helt enkelt. Sen så kom det bilentusiaster och trafikentusiaster som sa att vi måste ju bygga för bilen. Så vi prioriterar bilen och bygger för bilen. Men vi har sådana miljöer ju såklart även här i Sverige. Sen kom ju skaft och planeringen och så vidare. Som gjorde att vi sa att men det är de gående som är de viktiga. Vi måste trafikseparera och vi måste prioritera de gående. Jag tror att vi håller på att gå cirkeln runt.
Vi håller på att komma tillbaka hit igen. Vi är tillbaka nu. Vi diskuterar om staden och dess miljö på ett sådant sätt, på ett sådant kvalitativt sätt att vi börjar liksom lite grann sluta cirkeln. Och detta skulle jag säga är det viktigaste diagrammet ni kommer att se idag. Så är det någonting ni ska sätta på näthinnan så är det det här diagrammet. Det här är ett diagram som UN Habitat, alltså FN, har lyft fram i sina rapporter som den mest grundläggande beskrivningen av hur städer fungerar. Det är nämligen så att det finns, och det här är inte bara ett diagram som stämmer på städer i USA eller i världen, utan det stämmer på väldigt, det har visat sig i många studier av även svenska tätorter, att ju tätare man bygger en miljö, ju tätare en miljö är, desto mindre åker man bil och desto mer går man och desto mer åker man kollektivtrafik. De här sambanden är väldigt, väldigt starka. Så om ni vill ha en stad med massa bilar, då ska ni bygga glest. Om ni vill ha en stad med inte så mycket bilar, då måste ni bygga tätare. Väldigt förenklat. Och jag skulle säga att det här är som själva grund. Ni har ju själv röstat här, så ni har ju själv avslöjat er i vad ni egentligen vill ha. Ni vill ha en stad som är trevlig och trivsam för människor. Jag tror att det här är en viktig utgångspunkt. Det här är lite på samma tema. Det här är tre diagram för tre svenska städer. Här har vi Örebro, Stockholm och Malmö. Och här ser ni tätheten på stadsdelsnivå och här ser ni utbudet av service inom gångavstånd. De här sambanden är alltså i princip 90-procentiga. Det betyder att i en stadsdel som är tätare så kommer du också ha mer service inom gångavstånd. Du kommer alltså vara mindre direkt kopplad till den här. Du är alltså mindre beroende av bilen för dina vardagliga transporter. Det här är ju ett sätt att förklara varför pratar vi förtätning överhuvudtaget. Det här är, kan säga, den huvudsakliga bakgrunden till detta. Varför täthet är en fråga. Vi gjorde en utbyggnadsanalys av Stockholms stad där vi identifierade möjligheten att bygga 140 000 bostäder som sen blev bostadsmålet till 2030. Men det vi också betonar med vår analys av utbyggnadspotentialen var ju också att det inte bara är bostäder som vi var inne på här i början som vi bygger, utan bostäderna är också står i relation till väldigt mycket av andra saker som vi ska ha i en stad. Det är skolor och förskolor, idrottsplatser, biografer, butiker, restauranger, kaféer, bibliotek, museer. Allt det här är sådant som är täthetens och befolkning, liksom de mervärden. Så att jag skulle vilja säga också att det är kanske inte tätheten i sig själv som vi gillar. Om jag drog det till sin extrem tidigare, att gillar man städer så gillar man täthet. Men det är nog egentligen inte kanske tätheten, det är ju ett ganska tekniskt begrepp, utan det är ju effekten av tätheten när vi gillar. Vi gillar att det finns fler bibliotek att gå till, att det finns fler filmer på biografen, att det finns fler läkare som kan ta hand om mig. Att det finns en avancerad, ta till exempel återigen i Kiruna. Kiruna är så litet att det inte finns en förlossningsavdelning. Man måste alltså, den som ska föda barn måste åka till Gällivare för att föda barn. Det är det här. Arbetsplatser, bortsett från att de här också representerar arbetsplatser. Men de finns ändå i Stockholm, så man behöver inte, det är inte någon trång sektor kan man säga. De 140 000 bostäder, ja. Måste väl försörja sig. Nej, men jag tänkte börja prata om arbetsplatserna. Tack för att du ledde mig in på den frågan. Det här, det kan tro att det här är regisserat, men det är det inte. Det var ren slump. Det här är arbetsplatser. Det här är, varje punkt här är ett kunskapsföretag. Det är ett företag som sysslar med någon typ av kunskapsintensiv verksamhet. Konsultföretag, advokatkontor eller liknande. Och färgen på prickarna visar om det företaget ligger nära andra företag. Så det vi kan se är att det finns ju vissa kluster här av kunskapsföretag. Det intressanta är för oss som planerare, det är att se, finns det någon relation mellan var kunskapsintensiva företag vill lokalisera sig
och den byggda miljön. Alltså hur vi utformar staden. Det som vi här inne är ju ansvariga för. Och då visar det sig att den här bilden på er högra sida, den visar stadens täthet och blandning. Det vill säga, de varmare områdena här, det är miljöer där vi har en stor blandning av bostäder och arbetsplatser. Och då ett utbud av service och restauranger och så vidare. Som är till exempel öppna längre tider på dygnet. Som har en hög kvalitet och så vidare. Så det är rätt så tydligt här att det finns en relation, en korrelation och ett samband mellan liksom kunskapsintensiva företag och kvaliteten på stadsmiljön. Ett slags svar på din fråga där. Sen så är det också så att det går inte, många pratar om det här med blandad bebyggelse, att man ska blanda bostäder och arbetsplatser. Och då har vi gjort analyser på, i det här fallet, ett antal stadstyper i Stockholm där vi kan se att det är svårt, man kan säga så här, det är svårt att få en blandad stad om den är alltför gles. Ni ser att det finns ett ganska starkt samband här mellan hur blandad en bebyggelse är och hur tät den är. Så sannolikheten för att man ska få en blandstad ökar ju tätare man gör bebyggelsen i ett liksom ett större stadsperspektiv. Ja. En fråga, du kanske kommer till den sen, men det är ju alltså, det är lätt att mixa täthet och centralitet på något sätt. Ja, det är en bra fråga. Och de där hänger ju självklart ihop. Jag kommer att beröra den på olika sätt. Men det som jag skulle vilja göra ett medskick här idag. För nu har jag liksom förklarat varför växer städer. Jag har försökt förklara. Varför växer städer? Varför vill för städer förtätas? Varför vill städer bli tätare? Och det är liksom, det kan vi säga, det är grundläggande. Men det är inte det som är planeringens utmaning. Utan stadsplaneringens utmaning är att göra någonting bra av den där tätheten. Det är inte frågan om städerna ska förtätas och bli tätare, utan hur. För det är så att det finns bra och dålig täthet. Har ni sett den här filmen? Ja. Den är en ganska fin illustration på att det bor en farbror i en stuga. Och sen så kommer liksom staden vältrande över den här situationen. Och han känner att det här funkar inte, jag måste dra. Och då har vi ju misslyckats som planerare om det känns på det sättet. Och då tänkte jag berätta om en studie som vi har gjort i Stockholm. Men jag kommer också berätta om en studie som vi har gjort i Halmstad. Nämligen där vi har tittat på vad är det som kan förklara skillnader i bostadspriser. I det här fallet Stockholmsregionen. Hur kan det komma sig att vissa bostäder kostar 20 000 kronor per kvadrat och andra kostar 70 000 kronor? Det här är fördelningen av priser på bostäder under 2013 tror jag. Vi ska också säga att det finns ett absolut samband mellan bostadsrättspriser och kölängder på hyresrätter. Så att vi brukar säga det att alltså vi som gjorde den här studien, det är vi på Spacescape och ett fastighetsanalysföretag som heter Evidens. Att det är ju egentligen ingen skillnad på personer om man bor i en hyresrätt eller bostadsrätt. Det är väldigt rimligt att tänka sig att man söker liknande typer av boendekvaliteter. Och jag tror att när ni ser dem så kommer ni också se att det skulle vara konstigt om det var skillnad mellan bostadsrättsägare och hyresrättsägare i termer av boendevärderingar. Det vi gjorde var att vi tittade på 7000 bostadsrättsförsäljningar och sen så tittade vi på vilka lägeskvaliteter kan vi koppla till skillnaden på bostadspriser. Och det vi kom fram till, det var följande 7 som vi kallar för stadskvaliteter, som tillsammans med ett socioekonomiskt index kan förklara 90% av skillnaden i bostadspriser, i det här fallet i Stockholm. Och jag tänkte gå igenom de här lite kort. Jag tror att ni kommer att känna igen er. Jag tror att ni kommer att känna att det här också är högst relevant för Helsingborg. Och för att ta din fråga här. Den ena kvaliteten som man såg i sitt
som man värderade, som också avspelar då efterfrågan på var man vill bo. Det är att centralitet, hur nära man är centralstationen kan man säga, gångavstånd till kollektivtrafik, ett gång- och cykelvänligt gatunät, gångavstånd till service, i det här fallet framförallt handel, restauranger och kultur, gångavstånd till bra och stora parker, gångavstånd till vatten och i fallet om man har en egen gård. Om vi börjar med det här med gångavstånd till service. Ja, då har jag som jag visat i tidigare diagram att utbudet av service inom gångavstånd är direkt kopplat till hur tät en miljö är. Man måste ha ett befolkningsunderlag för att stötta en service. Men det behövs också någonting annat, och det är lokaler i bottenvåningarna. Vi kan inte få det här utbudet av service om vi inte har bra lokaler i bottenvåningarna. Och det här är ju, som ni alla känner till, en svår diskussion med byggherrar och så vidare. Men det här är faktiskt en studie som ni kan ha i ryggen om ni pratar med byggföretagen och säger att när ni bygger lokaler i bottenvåningarna så ökar ni era bostadsvärden. Det här är ingen kostnad, det är en intäkt för er. Sen har vi nästa fråga om det här med hur kvarteret kan vara utformat. Och det här är ju också en diskussion, en het diskussion, särskilt inom arkitektkåren. Vi har levt länge med en modernism med fristående byggnader, och nu så börjar man gå tillbaka till någon slags kvartersideal. Och jag försöker vara inte så fundamentalistisk kring det där, utan snarare prata om vad är det för livskvaliteter man är ute efter i sitt boende. Då kan vi säga, vi kan ändå konstatera att det är rimligt att om man köper en bostad och har tillgång till en egen gård där man kan släppa ut sina barn till exempel, eller grilla, så är det mer värdefullt än om man inte har en gård. Precis som om man köper en villa, så är det mer rimligt, så kan man tänka sig att det är mer högre värderat om man har en trädgård eller inte. Ni kan ju tänka er själva om ni skulle ta bort alla staket och häckar i ett villaområde. Då skulle det bli en annan typ av boendemiljö. Vi vet också ifrån nya forskningsstudier från KTH att har man en tydligt avgränsad gård så känner man starkare tillhörighet och lämnar leksaker framme. Lämnar grillgrejer framme och så vidare. Det är en starkare trygghetskänsla om man har en egen gård än om man inte har en, så att säga. I det här diskussionen om just kvarterstyper så skulle jag också ta upp den här frågan om täthet och höga hus. Ni kanske tycker den här figuren ser lite löjlig ut. Nej. Men faktum är, jag tycker den ser skitlöjlig ut. Men faktum är att den här figuren visar på, den är geometriskt korrekt. Den visar på en yta som är lika stor fast har lika många bostäder i sig. Den här är 3 våningar och den här är 25. Så de är precis lika tättbebyggda, de här tomterna. De här tomterna är precis lika tättbebyggda fast de har helt olika hushöjder. Jag tänkte jag skulle visa några andra exempel på det. Ja? Om man ska nämna någonting för byggherrar har ju en förkärlek för den där. Ja. Ja. Ja, och det är ju för att de har under de senaste 50 åren utvecklat byggteknologier för att bygga den här typen av hus. Men de har inte utvecklat några teknologier för att bygga den här typen av byggnader. Men jag tror, det säger ju byggherrarna, men jag tror att i grund och botten handlar det om innovation. De har inte gjort några innovationer på den här typen. Och jag tror det är viktigt att betona att och liksom berätta det här att vi har en workshop sen eftermiddag. Det här är faktiskt samma täthet. De här miljöerna är precis, de här är ungefär exploateringstal 1 på de här 2. Och det här är också samma täthet. Och det är klart att det här kanske är idag med den typen av tekniska lösningar som vi har idag, som byggindustrin har utvecklat de senaste 50 åren, så kanske det här är billigare att bygga idag. Men det handlar ju om de
den energi och kunskap som de har lagt ner för att producera där, för att arkitekterna på 30-talet sa att det här var lösningen. Och som sagt, jag tror att det finns mycket innovation kvar att göra för att göra olika typer av bebyggelse mer kostnadseffektiv. Sen så är ju kollektivtrafiken, man kan säga, liksom ryggraden i en hållbar och smart stad. Kollektivtrafiken gör ju att man kan röra sig i en region utan bil. Det är ju en, alltså, kan man säga, kanske den allra viktigaste pusselbiten i att skapa ett biloberoende. Många pratar ju om Köpenhamn förresten. Det är på något sätt, jag träffar ibland trafikplanerare, jag pratar trafikplanerare från USA som säger att Köpenhamn är drömstaden. Men när man kollar på siffrorna så är det faktiskt så att Stockholm och Oslo till exempel har ju färre bilister än vad Köpenhamn har. Det är jättemånga som cyklar i Köpenhamn, men Köpenhamn har ett jättedålig kollektivtrafik och en väldigt utspridd villabebyggelse som gör att det är faktiskt fler som kör bil i Köpenhamn. Så visst, Köpenhamn, central Köpenhamn är en bra cykelstad, men det är absolut ingen lösning på att minst, att det bara med hjälp av det kan liksom bli av med stadsbilismen, utan jag tror att kollektivtrafiken är absolut en nyckelfråga. Och det vi fann då i det här Stockholmsperspektivet, det var att spårbunden kollektivtrafik var det som framförallt hade påverkan på bostadspriserna. Och jag tror att förklaringarna är dels att vi vet att den är effektiv och dels att fastighets- och bostadsköpare vet att den finns där. En buss kan man flytta på, men räls ligger där den ligger och är alltså en trygg investering. Jag vet att det pågår på diskussioner i Lund nu om den här spårvägen nu. Och jag tror att vi kommer att se, det här är ett sånt, det var en dålig bild, men det här är ett sånt kontorsområde mellan Stockholm och Arlanda som heter Infracity som håller på att krascha, kan man säga. Det har ingenting, det har ingen stadsmiljö, ingen kollektivtrafik, ingenting. Det enda man kan göra är köra bil hit. Och jag tror att ett bevis för att de som äger fastigheten här är väldigt desperata, det är om man tittar inuti de byggnaderna här. Där försöker man på något sätt återskapa den här miljön som egentligen en stad ska göra, men som man på något sätt försöker att få till inuti. Sen vill jag också berätta om det här med... märker ni att jag från och med ganska nyligen inte alls särskilt mycket om täthet, utan liksom prata om det som gör bra täthet. Och det är ju bland annat hur gatunätet för gångtrafikanter och cyklister ser ut. Och då fann vi att ett gatunät som är väl sammankopplat, inte en massa återvändsgränder, utan som är ett nät som är väl sammankopplad, där jag i min stadsdel har lätt att komma till andra stadsdelar och där människor från andra stadsdelar har lätt att komma in i min stadsdel, de är mer efterfrågade att bo i. Och det här är ju fantastiska nyheter för oss som är engagerade i segregationsfrågor. För det vore ju förskräckligt om det vore så att människor vill bo segregerat. Men den här studien, som är den största studien som har gjorts på bostadsmarknaden, vad jag vet i Sverige, visar att människor vill bo integrerat. Så om det kommer någon fastighetsutvecklare eller byggherre eller arkitekt som säger att men folk gillar att bo i återvändsgränder här, så att då har du inte gjort din marknadsanalys. För det är ju så, när vi etablerar ett gatunät i en stad, så är det också själva skelettet för stadens utveckling. Här har vi en gatukorsning i centrala Stockholm för 100 år sedan. Och det här är hur den ser ut idag. I princip nästan samma verksamheter, samma stadsliv. Så att hur ni planerar era gatunät, det sätter ju strukturen för en långsiktig utveckling framöver. Vi pratar lite blandat om gata och gång- och cykelnätet. Ja. Är det skillnad på det? Ja, här till exempel, här är ju en analys av hur den rumsliga strukturen ser ut, hur stadsrummen är sammankopplade från ett gångtrafikantperspektiv. Och vissa av de här gatorna går det bilar på. Så att det vi ser är att man kan säga att den här studien visar inte att det är liksom dåligt med att ha bilar på gatorna. Den visar bara att är gatunätet bra sammankopplat för gående cyklister, så är det mer attraktivt. Vi kan också se att de här svarta punkterna här, som är butiker
att butikerna gärna söker sig till stråk, det här är långa gator som Hornsgatan och Götgatan, drar sig till gator som har den här varma färgen, som alltså hänger ihop, som är mer centrala i nätet som helhet. Och i miljöer som det här, som är byggt på 80-90-talet, Södra station, där man har knicklat till saker och ting och hindrar folk att gå igenom, så finns det mycket svårare att etablera butiksverksamheter. Vi kan också se att den här typen av fenomen även finns i förortsmiljöer. Det här är Rinkeby, där man utrymde cykelförråd, gamla cykelförråd, och gjorde en basargata. Och det beror på att man såg att här gick det ju massa människor. Här var det ett stort flöde, vilket inte planerarna kanske hade tänkt från början, utan man lade en massa cykelförråd här istället. Och när man öppnade upp det här så blev det en basargata, och det vi kunde se i vår stråkanalys, som kan kallas för space syntaxanalys, där vi tittade på hur gatunätet hänger ihop, så såg vi att det där röda strecket där, som är en av de mest centrala stråken i stadsdelen Rinkeby, det var den här basargatan. Så att planerarna haft det här verktyget, så hade man kanske byggt rätt från början. Nu tänkte jag skulle prata om parker, för det är ju så otroligt viktigt hur vi ser på våra grönområden. Grönområdena gör ju tätheten kvalitativ. Och vi vet också att det krävs en hög kvalitet i grönområdena för att de ska vara uppskattade. Jag ska säga att stora parker för rekreation och lek och så vidare, det är det som skapar skillnad, inte grönområden generellt. Det var vår stora slutsats. Och då ska jag kanske chocka lite grann med att säga att det finns inget samband mellan täthet och grönyta. Det finns inget samband mellan täthet och grönyta. Här ser ni ett diagram som visar hur tät olika stadsdelar är i Stockholmsregionen och hur mycket grönyta man har. Tendensen verkar ju nästan snarare att ju tätare miljö man har, desto mer grönyta har man. Hur kan detta komma sig? Det var någonting som jag, en fråga som jag ställde mig när jag såg den enkätundersökning som publicerades för, och nu var 15 år sedan, där man frågade tusentals Stockholm i det här fallet, hur upplever du tillgången på grönområden, parker och natur i din närhet? Upplever du brist? Och då tittade jag så här, kan man studera stadsdelar som är precis lika tättbebyggda, samma exploateringstal, samma befolkningstäthet, och se om hur de upplever tillgången på grönområden? Här ser vi två villområden som är lika tättbebyggda. De har helt olika upplevelse på brist på parker och natur. Här har vi två stycken förortsstadsdelar från 50-talet. Helt olika upplevelser på när det gäller tillgången på grönområden. Och här ser ni två stycken innerstadsstadsdelar. Helt olika upplevelser på brist. Hur kan detta komma sig? De är ju lika täta. Nu ska inte ni behöva läsa min doktorsavhandling för att få svar på det, utan jag tänkte jag skulle berätta er för er. Nämligen så att när man tittar på tätheten. Det här är en tätighetsbild av centrala Stockholm. Här ser ni förortsområdena. De är ungefär en femtedel så glesa. Och jag tror att det gäller samma för Helsingborg. Det som ligger precis utanför stadskärnan är oftast extremt mycket glesare än den centrala stadskärnan. Nu ska jag byta bild och visa er gångavstånd till närmsta grönområde. Nu ser ni, de gröna prickar visar bostadsadresser som ligger närmare än 200 meter till ett grönområde. Ni ser ingen skillnad mellan innerstad och förort längre. Ska vi skruva till det och titta på var det finns lek? Gångavstånd till närmsta lekplats. Ja, det ser ut så här. Ingen skillnad mellan innerstad och förort längre. Eller ingen skillnad helt enkelt. Och detta är saker som kan förklara till varför det bor 50 000 barn i Stockholms innerstad. Det bor lika många barn i Stockholms innerstad som i hela Uppsala. Så jag tror också att det håller på att ske en förändring i synen på vad som är en bra uppväxtmiljö för barn. Och om jag skulle då dra min doktorsavhandling här på 30 sekunder, så handlar det om att det är inte tätheten som det beror på om människor upplever tillgång till grönområden. Det finns även annan forskning som bekräftar detta. Utan det är storleken på grönområdena, kvaliteten, vad de har för rekreationsvärden,
om man har dem nära, hur nära man har dem i gångavstånd och om de är lätta att hitta. Det här, det är det som förklarar om människor upplever god tillgång på grönområden. Och det har ingenting att göra med om man har en egen trädgård eller inte. Man kan aldrig ersätta en park med en egen trädgård. Det är som att ersätta sitt eget kök med en restaurang. Det är äpplen och päron. När man byggde Hammarby sjöstad så trodde man att pensionärerna skulle flytta från sina villor in i den centrala stadsdelen och barnfamiljerna skulle flytta ut i villorna. Detta hände inte, utan Hammarby sjöstad, som ligger precis vid innerstadsgränsen, blev Stockholms barnfamiljstätaste stadsdel. Här ser ni folkhögskurvan. Vilket var en chock för planerarna, därför att man hade inga knappt några förskolor, inga skolor, inga lekplatser, ingenting. Så det här, jag avslöjar nu ett pinsamhet för Stockholmsplanerarna. Och det här tror jag är en förklaring till det här är att den gamla tanken om förorten som en bra plats för familjen, den är självklart sann på många sätt, därför att men idag när två personer i ett hushåll, när båda arbetar som de inte gjorde för 50 år sedan, så är det mycket mer rationellt att bo så centralt som möjligt. Jag har så många bilder kvar så jag kan inte ta några frågor precis. Den där kurvan, det syns ju också att de faktiskt flyttar när de fyller 7 eller något. Ja, vi får väl se. Nu tänkte jag prata om Halmstad. Därför att Halmstad tror jag är någonting som ligger er kanske närmare att relatera till. Den här typen av analys som jag berättade om Stockholm, den har vi också gjort för Halmstad. Det gjorde vi för Halmstad Fastighets AB. Och resultaten av den här studien var väldigt lik kan man säga, men hade en liten annan karaktär. Det är fortfarande så att vi kunde förklara upp till 90% av bostadspriserna i Halmstad med den här modellen. Och de fyra faktorer som handlar om planering i väldigt hög grad, det var närhet till vatten, närhet till park, ett lugna gator och närhet till stadskärnan. Så närheten till stadskärnan var någonting som man gjorde att man värderade, alltså återigen det här med tätheten och närheten och centraliteten. Närhet till vatten, det var både havet och åarna. Närhet till park i stadsdelar med parker. Och här kan man säga att det var skillnaden då med Stockholm och Halmstad. I Halmstad så hade man ett högre krav på korta gångavstånd. Man vill gärna ha det inom 150 meter. Och sen det här som är väldigt, väldigt intressant tycker jag från ett trafikplaneringsperspektiv. Man värderade bostäder högre om man hade ett gatunät som var väl sammankopplat, återigen som jag berättade, väl sammankopplat gatunät, men där hastigheterna var begränsade till 30 km och under. Så om det var en stor andel av gatorna som var hastighetsbegränsade så var de också högre värderade som bostäder. Nu är det inte så här att de här sakerna, vi har pratat om Stockholm och Halmstad, är unika för de här städerna, utan det här är någonting som diskuteras generellt. Vi har ju Sveriges arkitekters handbok för hållbar stadsutveckling. Vi har Naturskyddsföreningens policy för hållbar stadsutveckling. De säger till oss att det är så här vi ska bygga våra städer. Gång, cykel och kollektivtrafikvänligt, täta och gröna. Och det visar sig, som jag indikerade i början, att även den amerikanska bostadsmarknaden har börjat ändra sig. Att amerikanerna har börjat söka sig in igen i stadskärnan. De är trötta på att sitta i bilköer och pendla. Utan man söker sig in i stadskärnan och man börjar ställa helt nya krav på miljöerna där. Man vill få bort bilarna, man vill ha mer parker, man vill ha mer service. Man går på restaurang, man vill ha högre kvalitet på det mesta i sin livsmiljö. Jag tänkte avsluta med att berätta om en studie som vi gjorde för det här första passet. Jag tänkte avsluta med att berätta en studie som vi gjorde för Stockholms stad, en utbyggnadsanalys. Som vi även har gjort för Göteborg och några mindre kommuner. Och ja, det här och hinner jag inte dra igenom nu, men man kan säga att den modell som vi använder är en lång utveckling av en massa olika analyser som vi har gjort.
Och den här modellen, den utgår ifrån att liksom försöka hitta mark för att bygga på. Och den utgår ifrån två grundperspektiv. Vad vill man bygga och vad kan man bygga? Och det här villet, det utgår ifrån vad politiken vill, vad som står i eran översiktsplan. Här ska vi koncentrera bebyggelsen, men också vad marknaden vill. Det här som jag har berättat tidigare. Var man är beredd att betala för att bo. Och sen det här kanet då, det beror på vad ni som offentlig myndighet talar om, vad det går att bygga, vad man får bygga. Det är skyddsområden och naturreservat och allt möjligt. Och sen är det också, vad finns det plats? Vad står det inte redan, hus och vägar och så. Så villet här, det är i Stockholms fall Stockholms översiktsplan, där man säger bygg i vissa koncentrerade punkter och expandera. Man pratar också om förtätning av innerstadsnära lägen. Och det här är en tolkning av vad marknaden framförallt vill bygga. Och det här kanet då, det är som jag berättade om just det här med olika skyddsområden och reservat och värden på grönområden och så. Och sen också var det redan står hus. Och det här blev en summakarta som jag tror var väldigt många blev lite förvånade över. De mörkblå ytorna här går överhuvudtaget inte att bygga på. Så frågan från politikerna var, kan vi bygga 100 000 bostäder? Ja, det är de som allt det som inte är blott här. Det är där ni ska försöka få in dem. Och det kan kännas lite jobbigt kanske, men faktum var att det visade sig vara ganska mycket mark. De har lite, färgerna här representerar olika typer av motstånd då. Och eller begränsningsgrad så att säga. Men det visade sig att det var alldeles möjligt och vi fick till och med in med rimliga exploateringsgrader 140 000 bostäder. Alltså vi pratar inte om några höghus här, utan i de absolut tätaste lägena så kanske vi föreslog en sexvåningsbebyggelse eller liknande. Och det här då 140 000 bostäder, det blev det nya bostadsmålet för 2030. Man ökade utbyggnadstakten från idag 5 000 till 8 000 bostäder per år. Vi gjorde även diagram som visade liksom när tar marken slut och så vidare. Beroende på hur offensiv planering man vill ha. Men vi vill också betona det här i vår studie att om man använder sig av en försiktighetsprincip som vi kallade för scenariolog, då räcker inte marken. Då fick man bara 70 000 bostäder. Alltså om man i varje enskilt läge säger ja, och här var det minsann en elstation, eller oj, här kanske är någon, vi har bara en parkeringsplats som folk ville ha eller så. Då kommer man inte må bostadsmålet och då kommer man inte kunna ha den här befolkningsutvecklingen som man vill ha. Det här är bara en av de här bilderna vi tog fram i det här arbetet, bara för att illustrera mycket av de här utmaningarna som vi har med planeringen. Här ser ni en bild på alla byggnader i centrala Stockholm, och här har vi tagit bort byggnader som ligger inom 55 decibel. Vi ska alltså i princip ta bort halva Stockholms innerstad, vilket ju absolut inte är rimligt på något sätt, utan det här kräver ju andra förhållningssätt till exempel bullernormer. Så med det så tänkte jag göra en cliffhanger till nästa pass, för där tänker jag berätta om hur kan det vara möjligt att förtäta och hur lite mer praktiska exempel på projekt och lite redskap man kan använda för att få en kvalitativ förtätning. Så jag önskar er tillbaka kvart över, va? Ja, tack.